Hej och välkomna till en ny The Sims 4-video. I det här avsnittet så bygger jag ett väldigt stereotypiskt pojkrum. Och jag kan säga redan nu från början, eftersom jag fick kommentarer på förra klippet när jag gjorde ett väldigt stereotypiskt tjejrum, att nej, det är inte bara tjejer som kan ha rosa rum, och nej, det är inte bara killar som kan ha blåa rum och så. Men jag får förfrågningar på väldigt stereotypiska pojk- och tjejrum, så att det är därför jag gör dem väldigt stereotypiska. Det är ingen annan anledning. Så det här rummet, det är blått, det är mörkt, det är lite så här, typ, tekniska grejer med datorer och tv-apparater och sånt. Och det är liksom, det är vad jag tror en tonårskille skulle tycka om. Jag vet inte, jag är ingen tonårskille, så jag kan inte riktigt hoppa in i någons hjärna och bara, och det här rummet vill jag ha. Så jag chansar nu och jag hoppas att det har blivit bra nog. Det här rummet, så ni ser som vanligt, så har jag problem med gardinerna och struntar i dem i slutändan. Jag märkte att gardinerna hoppar ovanpå fönstren fast jag typ försöker flytta fönstren och gardinerna. De sitter aldrig rätt och det stör mig. Jag hoppas att det går att ändra någon gång i framtiden eller att jag hittar någon lösning på hur det ska bli. För jag vill ha gardiner, men jag har inte hittat några bra gardiner. Det är väldigt svart och blått i det här rummet, bara för att jag tyckte att det var väldigt snygga färger tillsammans. Och i det här rummet så kommer det även vara, vad ska man säga, typ lite saker omkring. Det är lite fortfarande, det är lite mer städat än tjejrummet som jag byggde förra veckan, förra gången, förra avsnittet. Men det grejen är att jag försöker hitta som vanligt massor med saker att lägga ut, men jag hittar inga detaljer. Det är tavlor, allting, det är helt tomt på väggarna nästan, och det stör mig för att jag vill ha mer detaljer. Så om någon från The Sims ser det här, snälla, mer detaljer, tack. Jag vill verkligen ha mer detaljer. Först tänkte jag att men det här ska vara ett rum där man kan sitta med kompisar och spela spel och så. Men det blev för mycket med en stor soffa, så jag bytte ut den mot två små fåtöljer istället. Jag hade också problem med lamporna, eftersom jag ville inte ha några taklampor utan vägglampor. Men det fanns bara en lampa som passade in i det här rummet, i alla fall vad jag tyckte. Så där var jag lite besviken. Så nu har jag gjort ett tjejrum och ett killrum för tonåringar. Jag kommer också göra ett sovrum för typ vuxna personer. Och sen så kommer jag bygga ihop huset. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Så det kommer en video emellan och sen så blir det huset, det färdiga huset som ni har väntat på. Jag kanske inte kommer använda alla de här rummen. Jag kommer nog bygga några nya rum, men det får ni helt enkelt vänta och se. Jag vet inte riktigt själv just nu. Jag placerar alltid fönstren lite som jag tycker att de passar i rummet, men i slutändan kommer jag självklart bli tvungen att ändra positionen på dem utefter hur huset kommer se ut. Men just nu så sitter fönstren som de sitter, och får helt enkelt ändra dem om jag väl bestämmer mig för att sätta rummet någon annanstans i huset. Jag försökte få in lite plantor och lite grönt och sånt, men det är väldigt svårt att hitta plats för växter i ett sånt här rum när det är väldigt lite plats och det är väldigt mycket detaljer som försöker få plats på samma utrymme. Och här bestämmer jag mig för att använda fåtöljer istället för soffor. Och nu är rummet praktiskt taget klart, och när jag väl skulle flytta in simmarna som jag tänkte visa rummet med,
så hände någon knasig bugg, tror jag. Det var typ några som stod redan vid tomten som inte bodde där innan. Och det kan ni se här. Det var alltså massor med andra personer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken, tror jag. Någon familj eller någonting. Jag har ingen aning om varför de var där. Och 2 stycken var i mina simmar, vilket var väldigt konstigt. Så de 2 till vänster är mina simmar. Men så var det typ massor med andra. Och det var hur konstigt som helst. Och kolla hans blick. Jag vet inte vad det där är. Så jag blev väldigt förvirrad. Men så försvann de när jag väl startade spelet igen. Och det var... Jag vet inte vad som hände där. Det är liksom... De ser lite konstiga ut. Men det löste sig i alla fall. Jag hoppas att det inte är någonting som kommer hända igen för mycket. Det blir lite läskigt. Och sen så vill jag tacka er för att ni har kollat. Och hoppas ni gillar den här videon och det här rummet. Jag försöker fortfarande lösa det här med att jag inte riktigt hittar det public-galleriet. Att jag inte kan lägga ut mina simmar och mina rum och hus och sånt. Så ni får helt enkelt ha tålamod. För i framtiden så hoppas jag att man kommer kunna ladda ner mina hus så att ni också kan spela i mina hus och mina rum. Så tack så mycket för att ni har kollat. Och vi hörs i nästa video. Hej då! Ha ha ha!